Time Walker 3D. Spelet där du kan teleportera dig själv. Det här måste vi bara ta och testa. Så, man spelar alltså genom att hålla gubben. Sen för att släppa, då teleporteras du tillbaka. Så vi ska se här nu. Om jag håller här. Wow. Och så släpper jag. Ah! Att jag kan gå nu. Ser ni att han följer efter mig då? Så jag skulle i princip kunna göra så här. Jag tar och hoppar över kanten. Kan jag det? Nej. Ja, nej, det kan jag inte. Så jag måste försöka ta mig bort här. Eller hur? Vad kan jag göra? Okej, om vi släpper så åker jag dit. Ja. Men vänta, va? Då låstes den upp. Aha, så det var en träningsbana. Så nu har vi banan nummer 2. Och då ska vi kunna dra i spaken. Okej, så vi ska se här nu. Så. Ah, trevligt. Men vänta, hur tar jag mig tillbaka? Ja, här. Så ja. Perfekt. Ja, det är lite enkelt än så länge. Men ni fattar grejen. Man måste alltså ta sig hit. Och ju mer man håller in den här rackan, ju mer teleport har man. Så vi har redan klarat 3 banor, vilket jag tycker känns riktigt trevligt. Om jag hoppar ner här nu, då ramlar jag inte ner. Aha, lite lurigt. Okej, så vi kan alltså timeshifta. Det där var faktiskt inte ens meningen. Okej, så vi släpper där, blask! Och så luras vi och tar oss in igen. Ah, det här är så... Jag tänker om det kommer fiender sen också. Måste vara så bra att kunna göra det här. Chapter 1. Bana 5. Vi öppnar upp mer saker. Som sagt, det känns lite simpelt än så länge. Vi ska bara öppna broar. Vi behöver inte ens använda våran shifting. Men jag antar att det här kommer ändras efter ett tag. Nu har vi en bluffmonster. Don't get caught by the golem. Ja, nej, men det var ju lugnt. Vi klarar den. Okej, jag tror faktiskt hörni att det här är en tutorial än så länge. Bara för att visa hur spelet funkar och så vidare. Men det kan vara bra att se. Wow. Ah, eller va? Okej, så vi bara stängde in dem. don't get caught by the golem. Ja, oh, nej, precis. Den här. Nej. Den här har vi ingenting att stänga in med. Men vi behövde inte gå förbi honom. Men vad händer nu? Vi får nog ta och stänga in dem båda. Ja, okej, så enkelt var det. Jag stänger in dem där och stänger in dem. Chapter 1 antar jag är en tutorial, så vi bara lär oss hur spelet fungerar. Och det känns som att det vi behöver det också. Ja, okej, vad är det här för något då? Det är för att öppna dörrar. Öppna dig där. Då springer runt och så teleporterar vi tillbaks. Och vi går in nu. Frågan är om vi har någonting. Nej, vi har ingenting att upgrada med. Det skulle ju vara trevligt om du frågade mig då. Ah, men vänta här nu. Varför blev det så där? Höll på att bli tagen av den där golemen, men det var ingen fara. Nu ska vi se. Vi kan stänga in honom. Första vi gör. Vi kan öppna upp den där rackaren. Och sen så går vi in i mål. Ja, men hörni, det går bra än så länge. Eftersom det är så himla lätt. Okej, vad är det här då? Vi behöver... men vänta här nu. Vi skulle behöva lura in golemen. Eller vänta, nej okej, det är inte här än. Nej, just det. Här öppnar vi den. Och sen så tar vi och öppnar den. Skulle vi behöva lura in honom? Det är lite tänka i det här spelet. Och man måste hela tiden vara med på vad det är man gör. Så att jag antar att det kommer bli svårare och svårare hörni, med tiden. Ju högre upp vi kommer i levlarna. Wow, vänta här nu. Nu är det något typ boll / bomb som kommer jaga oss. Okej, så det gäller alltså att inte bli skjuten av den där rackaren. Ja, bra. Då har vi klarat den också. Vi är redan på 15:e leveln, varför att det är så himla lätt. akta den där nu!
Oh yes. Indeed. Så skulle jag släppa där nu, då skulle jag få en sån där bomb på mig. Så det gäller att vara noggrann med när man teleporterar sig. Så vi tar och fixar dig där. Det svåra är att man måste ju hålla in. Och när man släpper, då blir det ju en teleport. Så man kan liksom inte pausa. Ja, då får ställa sig mot en vägg. Så här, det skulle man ju kunna göra. Så då står den sådär. Okej, så vi har ju inte... Jo, vi har stängt in honom. Yes. Ja, chapter 16 avklarad. Vi går på... Oh-oh. Här kommer bomben. Vi håller oss här. Så ja, tack och bock. Hej då, bomben. Och så går vi in och ni klarar chapter 17 med. Frågan är när det ska börja bli svårt. Det är det jag undrar. Ja, vi öppnar första. Vi tar den där. Vi håller oss på högersidan för bombrackaren. Oh, jag gjorde fel. Jag missade där. Och jag heter Per. Så, chapter 18. Klart och betärt. Okej, och vad händer om vi öppnar där? Då kommer golemsen. Åh nej, dubbla. Dubbla golems. Åh, finta den. Okej, jag kan bara kuta på här. Men vi gör så här. Åh nej. Varför, vad hände? Jag öppnade alla, men... Ja. Oh, ja. Vi klarar oss. Okej, direkt hörni så blir det mycket, mycket svårare. Så det gäller verkligen att använda sin teleport nu. Det höll på gott pipsvängen, men vi klarar oss den här gången också. Wow. Vänta här nu. Vad händer om... Jag vill testa, vi bara kör. Jag öppnar upp den där. Oopsie-daisy, dibbidi-doo, dibbidi-doo-doo-doo-doo-doo. Hej-ho. Nu ska det gå. Jag vet inte varför jag behövde öppna upp den egentligen, men... Oh, ja. Oh, vänta, vi har låst upp en kanon nu. Jag antar att vi ska in här. Oh! Så... Så nice! All right, så 21 banor har vi redan klarat. Och det är en bana jag tyckte var lite svår. Så att spelet är väldigt, väldigt lätt än så länge. Men vänta här nu, hur ska det här gå till nu då? Om vi... Vi måste ju låsa upp den där. Ja, ah, nej, vi låser in dem. Yes. Om vi tar och... Kan vi hoppa ner här? Ja, det kan vi göra. Så tar vi kanonen istället. Yes. All right. Nästa bana. Vi låser in dig där. Åh, nej. Oho. Tur att vi hade teleporten. Nice. Okej, vi måste öppna upp där. Yes, vi låste in honom så han kunde inte... Kolla, nu kan vi aktivera honom bara för att vara lite elaka. Men då kan han inte röra på sig. Så går vi in där och klarar nästa bana också. Hörrni, jag kommer avrunda videon där. Men vill ni se mig fortsätta det här spelet och kanske att vi får ta och spela lite svårare banor. Så kommentera en kommentar där nere. Tryck en tumme upp på videon och glöm inte att prenumerera. Tack så mycket för att du tittat. Vi syns nästa video. Hej då!